Jag ska lösa en ny ekvation då fullständigt och svara i radianer med två decimalers noggrannhet. Och ekvationen jag ska svara på det är ju cosinus för x är lika med 0,9. Periodiciteten för cosinus är 360 grader eller om jag räknar i radianer 2pi. Och Då är det så att jag får mina lösningar genom att ta cosinvers på 0,9 när jag har vinkeln radianer inställd i min räknaren. Så jag får då att x är ungefär lika med plus minus cosinvers på 0,9. Cosinvers 0,9 som är 0,45. Pi 5 plus 2 pi n. Så där har jag alla mina lösningar för ekvationen.